Fridfullt i skogen, sa de. Jättetrevligt, verkligen. Här är en liten tor. Vad gör Kolla inte på han där borta. Vad gör du med din bror? Han kastar massa pinnar på mig. Snar ju aldrig. Okay. Nice. Ja, här är vi ibland mygg och andra saker. Pojkar, kom nu! Nej, vi ska gå längre hitåt bara. I kiklet. Nej! Han flög till Mars. Mm. Jag tror att han bajsar på mig. Jag hittade en liten hoppare jag med. Så plocka stå inte på, ta och plocka dem istället. Här är det ju flera. Sepp, hej med korgen. Är det jävla annan? Här är fler. Nu tar jag två svampar. Men fuck, nej! Aj! Lugnt och fridfullt var det. Kom, nu ska vi leta efter fler. Nej, men jag kollar här borta så länge. Är ni... Ja, men är pappa där borta då? Är inte pappa åt det hållet? Seb! Vart är du på väg? Ja, förlåt, jag visste inte att du var åt det hållet. Taggsvamp. Jag tycker inte om, så jag tänker inte plocka. Jag ser dem, jag ser. Jag tror jag hittat. Titta, här är de. Har du korgen? Jag snodde den. Bra. Perfekt. Jag har skitmycket. Ja. Några stycken. Vad så små säpa. Mm. Nu får du bära. Okej. Ska vi tillbaks eller? Jag vet inte. Hittar du någon svamp? Ja. Vad bra.